Ja, jag tog en lax till här. Den var inte så stor. Nu är det ju kallt i vattnet och det börjar närma sig leken och då är de tigga. Det tar den så liten. Den var nog arg också. Jag måste prova att ta in den på en gång här i viken. Här ska vi kunna få in den i. Ja, det sitter så illa så den är ju helt vild. Vi måste försöka få in den här. Ja, där är den. Jag släppte. Ja, den for. Jag ska ta någon bild på den och filma med mobilen, men sen